Så, jag ska lösa den här ekvationen med nollproduktmetoden. Jag ser att jag har ett gemensamt x här så jag bryter ut det. Så får jag x här och det som blir kvar i första termen det är 10. Och Det som blir kvar i andra termen det är ett x. Och Det här ska vara lika med noll och första lösningen x1 lika med noll. Jag är lugn. Sen ska den här parentesen bli noll så 10 minus x ska vara lika med 0. Jag adderar x på båda sidor så får jag 10 är lika med x här. Så det får vara min andra lösning då. Så svar. x1 är lika med 0 och x2 är lika med 10.